Best for Soil Kompost Fördelar och nackdelar Hej! Hey, jag heter Alfred Grand. Den här Best for Soil-video berättar om fördelarna när du använder kompost, men också om de problem du måste tänka på när du antingen producerar eller använder kompost på dina åkrar eller i ditt växthus. I slutet av videon hittar du ytterligare information om dessa ämnen. Välkommen också att se de andra bäst få om kompost och andra jordhälsorelaterade ämnen. Kompost är resultatet av mikrobiell nedbrytning av organiskt material under tillgång på syre. Beroende på komposteringsmetod, storlek, verksamhetens intensitet och råvaran kan olika sorters kompost av olika kvalitet produceras. Kompost har många goda egenskaper beroende på råmaterial, produktions och lagringsförhållanden, hantering och lagstiftning. Fördelarna och nackdelarna med användning och produktion av kompost måste beaktas. En av de största fördelarna med kompost är den stora andelen organiskt material som den innehåller. Den innehåller en rik flora av mikrober, ökar vattenupptaget i jorden, lagrar kol och tillför humusämnen. Genom ytterligare mikrobiell sönderdelning blir komposten föda för mikrober och gör näringsämnen långsamt tillgängliga för växter. Organiskt material ökar även jordaggregatens stabilitet och underlättar därmed vatteninsippringen. Kompost innehåller en rik flora av mikroorganismer. Dessa bakterier, svampar och protozoer har flera funktioner i jorden. De slår en bro mellan växtrötterna och mineraljorden, mobiliserar näringsämnen och bildar jordaggregat. De medverkar också starkt i en av kompostens viktigaste egenskaper, hämmandet av jordbuna sjukdomar. Jordbuna sjukdomar är ett stort problem för lantbrukare och odlare. Kompost kan spela en viktig roll i hämmandet av dessa sjukdomar. Biologiska, kemiska och fysikaliska egenskaper hos komposten är viktiga. Dessa tre faktorer är sammankopplade och komposten har antingen direkt eller indirekt hämmande effekter på jordbuna sjukdomar. De direkta effekterna är mikrobiell konkurrens om näringsämnen, humusämnen, giftiga flyktiga ämnen och parasitism. Indirekta effekter av hämmande kompost är en sund växttillväxt, minskad stress hos grödan, resistens hos grödan och förbättrad jordstruktur. Generellt sett är kompost inte ett växtskyddsmedel, men kan vara till stor hjälp för att minska trycket från jordburna sjukdomar. En annan välgörande effekt av kompost är ökad tillgång på näringsämnen. Beroende på jordtemperatur och fuktinnehåll kan frisättningen av näringsämnen ge ett betydande bidrag till växternas näringsbehov. Dels genom ytterligare sönderdelning av det organiska materialet, dels genom mobilisering av fixerade näringsämnen från mineralföreningar i jorden. Alla dessa positiva effekter av kompostanvändning leder fram till en mera motståndskraftig jord. Effekterna av oväder, odling och bekämpningsmedel blir mindre skadliga för jorden och därmed för växterna. Med alla dessa positiva effekter av kompost följer också några utmaningar. Nummer ett är tillgången på kompost i stora volymer, men också av god kvalitet i ditt område. Därför är det viktigt att den kompost du väljer håller hög och jämn kvalitet, säkerställt antingen genom intern eller extern kvalitetskontroll. Den väsentliga analysen av en kompost rör fysiska egenskaper som pH och elektrisk konduktivitet eller salthalt. Kemiska egenskaper som måste analyseras är näringsinnehållet och även tungmetallhalten, särskilt om det inte är klart vilket råmaterial som ingick i komposten. De viktigaste analyserna för mikrober är de för smittämnen. Tester för mikrobiell mångfald och eller funktionella mikrobiella grupper blir också vanligare nu, särskilt när det handlar om att tillverka kompostte. Mikroplast kan inte ses med blotta ögat, men genom att kontrollera en komposthög efter regnväder kan man få ett tydligt intryck av hur mycket glas, plast, metall eller andra fasta föroreningar som finns i komposten. En annan nackdel med kompost är att den är skrymmande och tung och därför måste hanteras, produceras, transporteras och spridas på åkern med tunga maskiner. Användningen av kompost medför många fördelar för jordhälsan och många jordfunktioner. Men som alltid krävs det mycket hänsyn och mycket planering på förhand för att få alla fördelar och minska nackdelarna. Om du vill ha mer information om kompost, så besök webbplatsen Best for Soil där det finns mera resurser.